som hade produktion. Graham Brothers, modernisering av ASEA. Nej, modernisering av Magnusson. Tillbyggnad på 60-talet. Men det ser 25 tror jag. Ja, men så kom. Ja, han kom. Ja, men gamla knappar nere. Fanns där. Ja, just det. Står det att se. Det var snabb. Och så tar vi bilder. That's it.